Hej! I den här filmen får du veta hur du laddar en biljett på ditt resekort. För att kunna använda ditt kort på bussen behöver du ladda det. Välj Köp biljett i den övre menyn och följ sedan stegen på sidan. Steg 1. Välj var du vill resa. Vill du åka fritt i hela länet? Tryck på Välj län. Vill du bara åka mellan vissa zoner eller inom en zon? Välj mellan zoner. Vill du till exempel bara åka inom Västerås kommun? Väljer du Västerås kommun på båda zonerna. Steg 2. Välj en ålderskategori. Steg 3. Välj biljetttyp. Periodkort för dig som vill åka varje dag. Rabattkort för dig som vill åka lite då och då. Enkelbiljett för dig som ska göra en resa. Enkelbiljetten skickas till den mailadress du skriver in och blippas när du kliver på bussen. Steg 4. Välj biljett. Steg 5. Välj resekort. Här väljer du det kort du vill ladda i rullistan eller genom att skriva in ett resekortsnummer. Nu ser du din biljett du valt, vad den ska gälla och vad den kostar. Sedan trycker du på Till betalning. Du kan betala med Swish. Eller andra betalsätt som till exempel betal- och kreditkort. Inom 10 minuter är kortet laddat och redo att användas på bussen. Det finns andra fördelar och funktioner nu när du har ditt resekort registrerat på Mina sidor. Läs mer om dessa på vl.se/minasidor. Välkommen ombord! VL, för en bussigare resa.